Free Software Foundation Europe har möjliggjort fri användning av teknologi och frihet sedan år 2001. Först var bara några få personer intresserade. Nu har frågan vuxit sig stor då digitaliseringen påverkar en allt större del av våra liv och används av privatpersoner, företag, organisationer och offentliga förvaltningar. Den påverkar i allt högre grad vår personliga sfär och hela vårt samhälle. Även programvarornas inflytande ökar. Känsliga data kan läcka ut. Programvara kan bestämma vad vi får och inte får göra. Det kan göra att vi mister vår frihet. Eller till och med våra liv. Därför vill vi begränsa proprietära programvarors maktposition och istället sprida rätten att distribuera och få tillgång till fler genom fri programvara, eller som det också kallas, öppen källkod. Många bra program och appar som du redan använder är fri programvara. Men tanken bakom den är mycket större än så och har visat sig stå emot tidens tand. Den har skapat system som utgör själva ryggraden i vår digitala värld. Skillnaden mellan fri och proprietär programvara är de fyra rättigheter man får med den fria programvaran. Vem som helst får använda den fritt, utforska den, dela den och förbättra den. Om programvaror utvecklas under en fri licens kan vem som helst, var och när som helst, använda dem obegränsat. Då alla kan läsa källkoden ökar både transparens och säkerhet. Man kan samarbeta över gränserna och lösa världsproblem. Man kan dela, diskutera och förbättra programvaran gemensamt. Det här är ingen ny idé. Rörelsen har funnits länge och fortsatt att växa och vidareutvecklas i decennier. Antalet användare av fri programvara ökar och blir allt mer mångfacetterade. Om vi vill göra processen mer inkluderande när vi utformar tekniken måste vi också visa större respekt för varandra. Vi vill ge alla i hela världen möjlighet att tillsammans utforma tekniken som vi själva vill ha den för att öka det demokratiska deltagandet i vår digitala era. Samtidigt får vi inte förlora fokus på våra grundvärderingar. Använda, utforska, dela, förbättra för alla. Förresten, den här videofilmen har skapats med fri programvara.